Var beredda på mycket glitter och paljetter i TV4s nya underhållningsprogram Stjärnor på is, där 12 kända svenskar ska tävla i isdans. Paren visade upp sina färgglada dräkter och bjöd på några piruetter under presskonferensen som hölls nu i veckan. Men den som fick mest uppmärksamhet för sin utstyrsel var programledaren Josefin Crawford, som dök upp i en supertajt kroppstrumpa. Och du är definitivt deltagaren med den mest vågade klädseln. Vill du berätta lite om din outfit? Ja, nej men jag sa det förut. Det var väl liksom, jag tycker det här med hela den visuella biten i konståkning är väldigt rolig. Så när jag träffade Stefan som gör kläderna, som är fantastiskt duktig, så sa jag att jag vill ha en catsuit. Och han bara, ja du ska ha en catsuit. Jag har ett fantastiskt tyg i svart spets. Jag bara, ja. Så att jag känner att det är väldigt viktigt vad man har på sig, att det känns som något som är lite eget och som känns jag liksom. Och det här gör verkligen det, så det känns skitbra. Det enda som är jobbigt är att jag ser ut som en så här superkvinna och så ska man liksom leva upp till det på isen, och det vet jag inte. Jag vet inte hur det kommer gå. Men har träningen även gett i en annan kropp? Du kanske har fått lite mer muskler och så? Ja, men alltså det sjuka är, jag märker ingen skillnad överhuvudtaget. Men min kille bara, ah fan du ser helt tajt ut, vad har hänt med dig? Alltså du är helt snygg. Jag bara, ha. Ja, ja. Det är ju schysst. Så att det kanske har gjort det utan att jag har märkt det. Hur ska du liksom bräcka den här outfiten nu på lördag? Ja, men det blir svårt, eller hur? Det är en pågående diskussion om kläderna på lördag. Men den här kommer ju definitivt vara med. Om jag inte har den på lördag kommer jag ha den längre fram. Om jag inte åker ut på lördag. Fy fan. Yes, you are.